Och välkomna tillbaka till en ny vlogg på min kanal. Jag kom precis hem. Jag var bara i skolan på förmiddagen. Vi slutade vid 12, så jag tog mig till centralen fort som fan. Hann med ett snabbtåg hem. Så nu är jag hemma igen. Och klockan är typ 1:30. Alltså den här veckan. Jag har så mycket att göra. Det är en hel dag som kommer, eller egentligen en och en halv dag typ, som kommer gå bort. För på fredag så har jag och Sebbe varit tillsammans i 5 år. Så vi ska fira det. Och sen på söndag så ska vi på dop. Och den här veckan så har jag en inlämningsuppgift. Och ett grupparbete som jag ska göra. Inlämningsuppgiften ska vara inne på söndag. Grupparbetet har redovisning nästa torsdag. Jag har lite panik. Men jag kom på idag vad jag ska göra på min inlämningsuppgift. Så om jag är smidig och snabb så kommer jag nog vara färdig med den på onsdag. Så att jag har tid för allt annat. Men då utöver skolarbetet så har jag även en hel vlogg att redigera. Alltså förra veckans vlogg. Den har jag inte ens börjat klippa än. Och sen har jag massa andra saker som jag också ska göra. Spela in och redigera och grejer. Så den här veckan är jättehektisk. Får du komma här då? Idag så testar jag mat på plockepinn. Alltså jag är gråtit, det är därför jag ser helt fucked ut i ansiktet. Men jag har inte gråtit för att jag är ledsen, jag har gråtit för att jag är glad. Och nu så tittar jag ut så såg jag, det är egentligen sol. Nu ska jag filma den här, alltså jag har väntat i mer än en vecka på solen. Och nu är den här, så nu måste jag verkligen ta och filma denna. Johan sätter upp det så här. Och så gick solen i moln. Jag vet inte fan om jag har turen att den kommer fram igen. Molnen går ju precis över. Alltså så jävla otur. Det blev inte så himla bra när jag filmade. Solen försvann ju. Och så har jag väntat på den ganska länge. Men nu är det ju kvällssolen. Så de strålarna är inte så himla starka. Och nu gick den i moln igen. Så ja, det blev inte så som jag hade tänkt mig. Men alltså jag älskar när man filmar saker. Alltså det kvittar fram vad det är. Och kvittar. Alltså både när det är så här produktbilder men även när det är mat. Alltså särskilt mat. Men när solen lyser in. För alltså allting ser så himla mycket bättre ut. Igår så gjorde jag det här och det var så sjukt gott. Det är tofu, kål, soja, vatten, lite socker, chili, pasta. Och sen så är det rispapper som är hoprullade till såna här små grejer. Och alltså det var så sjukt gott. Och jag måste värma det mer. Men det blev inte så jättemycket mat så det var bara detta som blev kvar, så jag måste laga middag imorgon. Jag hatar egentligen att göra så, för jag vill ju ha matlådorna gjorda för hela veckan. Men jag får laga någonting imorgon. Ha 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 ha.
Simma, Simma, du får flytta dig. Du får flytta dig, Simma. Men Simma. Jag bäddade om soffan till Sebbe för att när jag sover på soffan, alltså den är så hård, jag får riktigt ont i ryggen, jag har haft ont i ryggen hela dagen. Och för att göra den lite mjukare så viker jag bäddmadrassen dubbel, men Sebbe vill inte ha det så. Så jag bara fixade åt honom. Får ett litet nytt system när det kommer till våra sovplatser. Nu så, Sebbe sa att han kunde sova på soffan varje natt, så att jag fick sängen. För att han bryr sig inte så mycket. Och jag får inte ryggen i sängen, eller i soffan. Och det får inte han. Så han sa att han kan sova på soffan alltid. Men jag tycker det är lite taskigt, för att på måndagar och torsdagar när jag ska till skolan, då går jag liksom upp 5:30. Och så lämnar jag lägenheten lite innan 7. Och vid den tiden så håller jag ju på att fixa mig och gör katterna mat och alla såna här saker och förbereder och gör kaffe och såna här saker. Så jag gör ju mycket ljud och det är under en lång period. Och då väcker jag ju Seb om han ligger och sover på soffan. Så jag sa ju det, att jag kan ju sova på soffan natten mellan söndag och måndag och sen då natten mellan onsdag och torsdag. För att då kan jag bara stänga dörren här till sovrummet och så hör inte han mig. Så jag sa att det är nog en bättre idé, så att jag inte väcker honom. Så vi kör på det nu. Så jag får ju sängen mest. Och sen typ på helgen tänker vi att vi kanske sover ihop någon gång. Det var så roligt igår kväll. Så låg vi typ och skrek till varandra. För att vi vill ju, alltså, vi vill ju fortfarande sova tillsammans och prata med varandra. Så jag låg här inne, jag låg där ute, och så låg vi och skrek till varandra och pratade en massa. Och alltså det, vi har gjort så här flera omgångar, och så slutar det typ alltid med att jag går och lägger mig hos honom, och så förstörs liksom allting. Men nu ska vi hålla det, för alltså jag måste prioritera min sömn. Faktiskt. Det är viktigare. God morgon. Alltså jag har inte sovit mycket i natt. Selma har varit jättejobbig. Hon har gått in här flera gånger. Och så har hon bara slått ner saker. Jag pratar om dig, Selma. Ja, nu kom hon. Nej, men hon har gått in här. Och så har hon slått ner massa saker på golvet. Massa glasgrejer. Mm, det har du gjort. Ja. Och sen så har hon hållit på att öppna byrån. Det gör hon ju varje natt. För det är jättekul. Vi ska köpa barnlås. Så att hon inte kan öppna den. Sebbe skulle försöka göra det någon dag. Så jag har blivit väckt så jävla många gånger. Alltså våra katter brukar inte vara så här jobbiga om nätterna. Men de började typ med det när vi började. Alltså sova i sängen och i soffan. Jag vet inte om de tror att det är någon lek. Att vi håller på med någon lek när vi inte sover tillsammans. Och då ska de leka hela natten eller någonting. Jag vet inte. Eller om de inte tycker om det. För sen, man har inte sovit hos mig en endaste natt. Sen vi började göra det här. Annars brukar Selma alltid sova hos mig. Om jag ligger här inne så sover hon inte hos mig. Om jag ligger ute på soffan så sover hon heller inte hos mig. Så jag vet inte. Men jag snosade jättelänge idag. Nu är klockan 9. Jag börjar min lektion om 15 minuter. Min lektion är faktiskt redan färdig. Klockan har inte ens hunnit bli 12. Men ja, vi gick inte igenom så jättemycket. Vi har ju grupparbetet som vi ska jobba på också. Så det behövs ju lite tid för att göra det också. Samtidigt som jag tittar på detta har jag också suttit och hållit på lite. Med lite jobb.
grejer. Tanken är ju att jag ska göra egna så här ikoner till min, alltså jag har katthår överallt, till min Instagram. På min, alltså ni vet när man ser så här storiesarna så. Nu har jag bara en random bild här liksom från storiesen. Men jag vill ha riktiga ikoner. Så jag har skissat upp typ alla som jag vill ha. Här på ett papper. Det var ganska länge sedan jag gjorde det. Men alltså jag, det är så svårt att hitta tid till allt som ska göras. Men jag har gjort 2 stycken i Illustrator. Och så har jag valt ut en färgpalett som jag vill använda. Och som jag liksom så här ska använda till alla Instagram grejer. Så att allting ser likadant ut. Alltså jag har aldrig tagit min Instagram seriöst. Alltså jag har verkligen inte det. Alltså jag var så sen med att börja använda stories också. För att när Instagram kom med stories, då var det liksom när Snapchat var stort. Och då använde jag Snapchat stories. Och tyckte det var så jävla töntigt att Instagram också skulle ha det. Så jag tror nog det tog nu 2 år. Från att Instagram stories kom. Tills jag faktiskt började använda det. För att jag tyckte bara det var sånt här störigt moment. För att jag tyckte bara det var jobbigt att man skulle, att man såg att folk hade lagt upp stories. Och så skulle man behöva titta på dem. Så jag gick allt igenom jättesnabbt så här. Och jag kan fortfarande tycka det. Alltså det beror på vem man följer. Om man följer folk som man är intresserad av. Och som lägger upp intressanta saker i sin story. Så tycker jag om stories på Instagram nu. Men vissa personer följer man ju bara för att typ. Alltså man kan följa ett företag. Bara för att man typ ska komma ihåg att det finns eller någonting. Då hatar jag att behöva se deras jättetråkiga stories. Samma sak med vissa människor. Som lägger upp så sjukt mycket på sin story. Och det är ingenting av värde. Det är liksom, det står ingenting intressant. Det är typ bara bilder på dem själva. Och man bara, det är jättetråkigt. Och så här, ni vet. Alltså vissa vill man ju följa för att man typ, oh men de, man vill se vissa grejer. Men man kanske inte vill se 100 bilder på deras story varje dag. Jag tror nog ni kan hålla med där. Så jag är lite så. Alltså jag har typ hatat stories på Instagram. nu tycker jag om det lite mer. Men det är också för att jag typ så har fått rensa vem jag följer och sånt här. Alltså sen Instagram typ bestämde sig för att oh, vi ska bli TikTok. Så har jag haft ett sånt jävla hat för Instagram. För att jag är ju en fotoperson. Jag tycker om att fotografera. Jag tycker om att redigera fotografier. Alltså jag tycker om att fotografera helt enkelt. Och allting där emellan. Och bildbehandla. Och jag föredrar ju ett fotografi över rörligt material. När det kommer till Instagram. Jag tycker om att det har varit liksom en app med foton. Helt enkelt. Så jag var arg på Instagram när det här med reels och sånt här. Men jag har ändå så här lagt upp mina TikToks där. Bara för att liksom. Men jag har inte lagt ner någon tid på dem. Och jag har inte skapat dem för att de ska upp på min Instagram. Alltså jag är jättedålig på Instagram och har alltid varit. Alltså jag har. Alltså jag vet inte. Jag har inte riktigt förstått grejer med Instagram så. Jag har bara tyckt om att lägga upp fina bilder helt enkelt. Men nu har jag så här. Jag får ta tag i det. Jag får försöka göra en helt okej Instagram-sida. Försöka göra det lite snyggare, lite mer organiserat. Och typ försöka lägga upp samma material där som jag gör på mina andra plattformar. Och så har jag lite så här släppt hatet till Instagram. Så nu har jag även så här fått lite inse att jag kan inte göra allting som jag håller på med. Nu har jag inte lagt upp. Hela förra veckan så la jag inte upp någonting på min TikTok eller Instagram. Och då har jag ändå liksom i flera månader lagt upp en video om dagen. Men det är det som är det jobbiga med mig. Det är liksom så här, jag kan inte göra någonting lite. Antingen är det allt eller inget. För om jag inte ger mitt allt så känner jag att det är inte bra. Och så är jag i alla aspekter i livet. Är man så som person så mår man skit. Helt enkelt. Och för om man då inte kan prestera allt, vilket ingen kan göra, det är helt omöjligt att uppnå det. Och det är så här, för mig så funkar det ett tag, men sen så fungerar det liksom inte att fortsätta leva på det sättet. Och så blir det bara att man blir typ utmattad och tappar all inspiration och mår skit och är jättestressad och allting är bara skit. Jag försöker
att ha en bra balans i mitt liv. Men det är liksom, det är skitsvårt. Jag hoppas att det kommer vara någonting som kommer bli lättare att hantera sen när jag kommer få börja på medicineringen för min ADHD. Jag håller tummarna på att det liksom ska bli lättare att hantera. Men just nu så har jag ingen medicin. Så då försöker jag göra det bästa av situationen av hur det är nu. Men det är jättesvårt. Men jag har ju liksom så här fått inse att jag kan inte lägga upp en video om dagen. Det funkar inte. Jag har inte tid att filma. Jag får filma typ så här 10 videos i veckan. Det funkar inte. Och då plus det att jag också ska hinna med att vlogga. Och alltså det går inte. Jag har inte tiden. Priot i mitt liv nu är ju faktiskt plugget. Så då får allting annat stå lite still. Så nu har jag satt upp ett nytt mål för mig själv. Att jag ska lägga upp 3 videos i veckan. Det är lite mer realistiskt att liksom lyckas med. Också en YouTube-video i veckan. För det känns liksom mer, det är mer hanterbart. Och det klarar jag av att också hantera när jag kommer in i de här perioderna när jag inte orkar göra någonting. För det blir ju liksom så för mig att jag gör allt och ingenting och är så himla effektiv och produktiv och får gjort så himla mycket. Men sen kraschar jag ju totalt och kan i princip inte gå upp från sängen i flera dagar. Och det är lite det jag vill få bort. Jag måste bli bättre på min energihantering. För att det funkar inte att jag gör på det sättet. För att jag får liksom inte en fungerande vardag. Men alltså det är så himla svårt att inte göra så. För att alltså det är så här att jag tänker ju att jag kommer krascha snart. Och då kommer jag inte kunna göra någonting. Och då kommer jag bara ligga i sängen och vara deprimerad. Och inte palla med någonting. Då tänker jag ju att då måste jag ju ta vara på den här tiden när jag är jätteeffektiv och produktiv och får gjort jättemycket. Och då blir det bara att jag gör ännu mer och då blir den här kraschen som kommer senare ännu värre. Och då kan det låta som att jag säger att jag får den här kraschen en gång i halvåret. Nej, det här är en gång i veckan. Det är liksom så här, det är så här mina veckor ser ut och det är så himla frustrerande för att det går liksom inte, det går inte att leva ett normalt liv. Och det, ja, alltså det är ju någonting jag måste jobba på själv. Men jag vet inte riktigt hur jag ska göra det. Och ja. Men jag försöker i alla fall. Jag försöker att inte göra allt för mycket på en och samma gång. Försöker dela upp det. Men det är jättesvårt. Det här är liksom ett problem jag har haft i hela livet egentligen. Jag har alltid varit så här. Men nu är det ju så här att nu känns det liksom som att det är lättare att ta tag i sådana här saker och försöka göra lite skillnad själv. För att nu vet jag vad det är. Innan har jag inte haft en aning om varför jag är på det sättet. Och sen har det ju varit en tid där jag bara, jo men nu tror jag att det är på det här sättet. Och sen nu när jag väl har fått diagnosen och verkligen fått bekräftelsen att det här är därför, så känns det lite lättare att ta tag i det. För att då kan man ju också alltså läsa sig till information om hur man bäst hanterar det. Men nu så ska jag göra mitt skolarbete och allt det här jag håller på med. Jag måste göra färdigt alla veckans videos som ska upp på TikTok och Instagram och sånt här. Så att det är gjort också. Okej, nu kör vi. Detta är La Roche-Posay Antelius 400 Invisible Fluid SPF 50. Jag har hämtat ut ett litet paket från Shein. Vi har 2 såna här glas... vad heter det? Glas. Skärmskyddare i glas. Och så köpte jag även genomskinligt skal. Det gör så stor skillnad. Skal och sådana där glasskydd är anledningen till att min mobil inte är helt sönder. Sen så köpte jag en sån här sovmössa. För att Sebbe fick för sig att han skulle börja använda min. Jag har 2 stycken för att jag skulle kunna byta mellan dem. Och tvätta dem liksom. Så när den ena var i tvätten så kunde jag ha den andra. Ni fattar. Men nu tog han ju en. Och använder. Så
då kände jag att då behövde jag köpa en till. Och jag tycker att de här från Shein är alltså jättebra kvalitet. Och alltså det är jättesvårt att hitta såna här. De enda jag har hittat är typ exakt den här modellen på någon hemsida som säljer här i Sverige. Men det är exakt den här, bara att på den hemsidan kostar den typ nästan 200 kronor och på Shein kostar den typ 30 kronor. Och då tänker jag inte ge 200 kronor för exakt samma produkt. Alltså det händer inte. Sen så köpte jag såna här spolar till håret. Också jättesvårt att hitta. Alltså jag har letat så länge. Och ett tag hittade jag några på Lyko. Men de säljs inte mer. Men det har ju verkligen blivit så himla populärt att använda såna här. Så där det har funnits har det typ sålt slut direkt. Och i de här fick man även med klämmor. För det behövs för att hålla dem på plats. Sen något som jag så här, alltid har köpt på. Innan på eBay. Men sen så. Kostade att beställa från eBay. Och sen så blev det Wish. Och sen så började det kosta att beställa från Wish. Så nu blir det Shein. Men det är lösögonfransar. För alltså man kan hitta så fina modeller. Som är i jättebra kvalitet. Och som är så mycket billigare än det på andra ställen. Och det är precis samma fransar. Bara att andra sidor säljer dem så jävla mycket dyrare. Där går gränsen för mig. Alltså jag tänker inte betala typ 200 spänn för den här. När jag kan få den för 20 kronor. Det finns inte. Så vi har den här stylen. Sen så har vi såna här som är så här halva. Och sen de här som också är halva. Ett tips när det kommer till lösögonfransar är såna här som har ett genomskinligt band. Att leta efter det för att de är oftast mer bekväma. Sitter bättre. Ser bättre ut. Så det försöker jag alltid leta efter. Jag kommer inte behöva köpa lösögonfransar på jättelänge efter de här. För alltså det här håller så länge. Alltså ett par lösögonfransar. Ett par kan jag ha så många gånger. Så länge man är försiktig när man tar av dem. Och rengör dem så håller de hur länge som helst. Och de här ser så himla mycket bättre ut än de jag har haft nu. För jag köpte en sån förpackning på Lyko. Men alltså så fula på. Ja, alltså jag var inte alls nöjd. Och de kostade så 200 kronor för en hel sån här. Men jag ville liksom inte. Alltså just då ville jag bara köpa lösögonfransar. Och jag tänkte liksom inte beställa en sån här. Som skickas från andra sidan jordklotet. Bara för en grej liksom. Nej. Så då köpte jag faktiskt på Lyko. Men jag var faktiskt inte alls nöjd. Och sen en sak som jag har tappat bort någon gång när vi har flyttat. Det är en sån här fransapplikator. En pincett som man kan använda till fransarna. Jag hade inte en exakt sån här utan jag hade en som hade en liten annan form. Som jag har köpt för jättemånga år sedan. Som jag har använt till lösögonfransar i flera år. Men som sagt jag har tappat bort den. Och det är jättemycket svårare med en vanlig pincett. Så jag ville ha en sån här. Alltså som ni kan se det är liksom lättare att greppa. Och till sist så köpte jag såna här klämmor. För nu när mitt hår börjar bli lite längre så kan jag tycka att det är väldigt skönt att ha håret uppsatt. Men jag vill ändå liksom att mitt hår ska se fint ut när det är uppsatt. Jag vill inte bara så här slänga upp din tofs och så har du så för att jag tycker inte det ser. Jag vet inte, det ser typ inte fixat ut på mig. Det ser bara ut som att jag typ så här precis har gått upp ur sängen och slängt upp mitt hår. Alltså det är snyggt på andra människor men jag tycker inte jag passar i det. Så jag beställde så här större klämmor för jag behöver ha ganska stora klämmor för jag har väldigt tjockt hår. Så här är lite olika nyanser beroende på vad jag har på mig. Och sen så här lite mindre för att jag tycker om att ibland jag sätter upp mitt hår. Alltså bara ta typ håret här framme så här. Sen då sätta det här. Och då är en sån här klämma lite stor. Passar lite bättre med en sån här liten. Men om man har lite kortare, tunnare hår så kan man ju använda de här alltså till hela håret. Det var det jag köpte på Shein.
Jag åkte faktiskt hem direkt när vi fick lunch. För alltså jag har inte tid. Jag har så mycket jag ska göra. Plus alltså skolarbete då. Sen plus allting annat jag ska hinna med idag. Så det kändes så jävla oeffektivt att bara sitta i skolan. Ha lunch i över en timme. Och sen skulle vi bara typ ha en liten genomgång. Och sen var det fritt arbete. Så jag kände bara att det är lika bra att jag åker hem så får jag mer gjort. Kolla vad jag fick. De stod utanför centralen och delade ut de här gratis. Och jag bara så här sprang förbi för jag ville hinna med det snabba tåget. Så jag liksom sprang och hon bara höll ut den och jag typ bara ryckte den. När jag sprang förbi. Alltså förlåt om den här vloggen är så här jättehoppig. Men jag är lite stressad och försöker få färdigt saker. Det är bara mycket den här veckan. Men jag är färdig med inlämningsuppgiften nu. Så att jag kan lämna in den imorgon. Alltså jag gillar att så här bara typ låta det vara ett tag. Och så om man har tid med det såklart. Och sen. För man kanske kommer på mer saker som man vill ändra. Och sen. Men jag tänker att alltså det lär vara fredag. För att jag har. På lördag har jag inte tid. För då har jag tänkt göra annat. Och sen på söndag så ska vi ju som sagt på dop. Det tror jag har nämnt innan. Och då har jag inte tid på hela dagen. Och vi kommer vara borta hela dagen. Så att det behöver vara klart till imorgon. Så det är färdigt. Och sen så tänker jag att jag kanske kan sitta lite ikväll med gruppuppgiften. Och sen får jag göra allting i typ sista minut i nästa vecka. Jag behöver åka och handla nu i alla fall. Vi måste ha mat till nästa vecka. Alltså tycker ni det är kul med mathals? För jag känner mig typ så här tjatig. Om jag så här varje vecka visar upp vad jag handlar. Typ alla ICA basic varor var slut på Maxi. Och jag blir så ledsen för att jag är en sån person. Jag köper alltid ICA basic. Det är tre grejer i det här hushållet som inte köps ICA basic. Det är. Eller så här ICAs egna sortiment. Det är ICA-kaffe. För det finns ingenting som mäter sig upp med den smaken. Heinz ketchup, för Sebbe äter bara Heinz ketchup. Och sen så är det Felix pulvermos, för att inget annat är lika gott som Felix pulvermos. Det är de tre grejerna vi unnar oss. Annars så köper jag alltid det billigaste jag kan hitta. Men alltså typ allt var slut. Det var typ helt länsat på alla hyllor. Man märker verkligen att att vi har det här problemet med att matpriserna är högre, för allt fler människor väljer att ta det billigaste. Vi har lite riven mozzarella. Den här måste jag dela upp och frysa in. Alltså det är nog, alltså det är typ 2 eller 3 månader sedan jag köpte en sån här senast. För jag brukar dela upp dem och så lägger jag typ så här 5 ostbitar i varje påse. Fryser in och sen så håller det aslänge. För att vi inte så här, alltså vi äter inte ost jätteofta. Och sen så är man ju lite snål. Så jag använder kanske en skiva till 4 mackor. Rostbröd, gul lök, paprika, gurka, knäckebröd. Jag och Sebbe ska ju fira vår årsdag imorgon. Imorgon har vi varit tillsammans i 5 år. Hur sjukt. Men vi ska fira det. Och vi ska ut och äta. Och det kommer ju Sebbe betala för allting. Och vi har sagt att vi ska inte köpa någon present till varandra och sånt här. Alltså jag känner lite så här. Jag vill typ ge Sebbe någonting. Men jag. Jag är en liten fattig råtta just nu. Alltså jag får ju inte ens mitt CSN. Så jag har inte mycket pengar att röra mig med. Så jag har köpt en sån här förpackning med ICA Basic. Sån här chocolate chip cookies. Och så tänkte jag att jag ska sätta ett snöre runt om och typ skriva grattis på årsdagen. Med att få så här en symbolisk liten present. Så vi älskar kakor, så jag tror faktiskt att han blir glad för den. Jag köpte vegofärs. En av de grejerna som var alltså helt länsat. Det låg en sån här liten bok längst in i en hylla. Vita bönor i tomatsås. Så jag tog den längst in och sen så fick jag ta de här och vara typ 3 kronor dyrare. I sån här tetrapack förpackning istället. Sen så köpte jag sån här fiskbullar i dillsås och i hummersås. Alltså jag har aldrig ätit fiskbullar. Och Sebbe säger att han heller inte har det. Men varje gång vi är på ICA så säger Sebbe, åh det låter gott. Alltså de här kan ju stå i skafferiet i 100 år typ. För såna här dagar när maten är slut. Man vill inte gå och handla, man orkar inte göra någonting, så finns det. Och då också till det tänkte jag att man kanske kan ha potatis till.
Så jag köpte såna här inlagda potatis. Jag tror heller aldrig jag har ätit det. Men det ser fett gott ut. Alltså vi ser det här fett gott ut. Alltså jag älskar potatis. Och det här, alltså jag vet inte. Men det här ser jättegott ut. Ketchup, margarin, mjölk i kaffe. Och sen till det sista jag köpte lasagneplattor. För jag ska göra lasagne till nästa vecka. Jag kommer göra det på måndag. För som sagt vi ska iväg i helgen. Så jag kommer inte hinna göra matlådor som jag brukar. Vi ska hjälpas åt att göra vår lunchmatlåda på söndag. För att det kan vi liksom inte göra på måndagen. Och jag tror nog att jag kommer inte vara i skolan på måndag. För de andra i min grupp ville ta det på distans också. Så jag ska nog vara hemifrån. Så jag hade inte behövt lunchlåda egentligen nu när man tänker efter. Så det är inte så stress med det. Men jag ska göra lasagne på måndag. För kommande vecka. Okej, jag måste fixa de här och gömma dem. Ursäkta mig, men det här var inte till. Sluta äta snöret. Nej, Siri. Siri! Nej. Jag tänkte att jag ska ta ihop soffan, för vi har ju den utfälld här, som ni säkert vet. Så jag sover där. Jag tänker att vi kan sova ihop i natt, och sen så behöver vi sova ihop natten mellan lördag och söndag, för Sebbes syster ska komma hit och så ska hon sova över, så då får hon ju få bäddsoffan. Så jag tänker att jag bara tar ihop allting ändå, för att jag och Sebbe ska städa sen när han kommer hem, och det är mycket lättare att städa ändå när den är ihopfälld. Alltså Sebbe kom precis hem från jobbet och jag har inte sett han idag. Men jag ser ingen fel på det. Var är det? Alltså det här är den fulaste outfiten jag har sett hela mitt liv typ. Nu ska jag bara visa. Det här är inte det värsta jag har haft på mig någonsin. Han har rutiga byxor. En jävla blommig skjorta. Alltså är inte det här det fulaste ni sett? Fy fan vad elak du är. Det här är jättefint. Alltså tröja och skjorta. Men fan inte till de här byxorna. Ja, men jag tittade mig i spegeln och jag såg inget fel. Det var jättefult. Ser du inte det? Bara det där kanske inte jag skulle ha tillsammans. Nej, alltså jag ser det inte. Men jag tror att jag tror felet är. Felet är att jag har köpt rutiga byxor. Okej? Okay? Jag skulle inte ha gjort det. Fast om du har rutiga byxor, då får du alltid tänka att du ska ha en enfärgad skjorta, enfärgad tröja till. Som går i samma nyanser som byxan. Men jag vet inte ens vad det betyder, vad det är nyans. Yeah, it is just enough to get by. Städningen är äntligen klar, alltså det gick ändå ganska snabbt. Det går ganska snabbt när man hjälps åt. Nu ska jag ha ett glas med cola. När jag var och handlade så körde jag faktiskt inom Lidl. Jag pantade där och sen så köpte jag ett sexpack med Freeways sån här Cola Zero Cola. För alltså jag tycker faktiskt den är ganska god. Annars så älskar jag Pepsi Max. Men alltså den här är typ lika god. Alltså den smakar inte som Pepsi Max, men den är liksom god. Lidens läsk är mycket billigare, så då tänkte jag att jag bara köper ett sexpack. Och jag dricker inte så mycket läsk liksom.
Jag har faktiskt börjat dricka mer läsk än vad jag har gjort innan, men det är bara för att jag har sånt jävla sötsug. Och det är det enda som liksom så här kan hålla nere sötsuget. Och ja, det är bättre att dricka lite läsk än att äta massa godis och skit. Så köpte jag då 6-pack, så har jag hemma, så behöver jag liksom inte köpa, alltså typ en flaska varje torsdag som jag har gjort nu. Utan så har jag hemma och det blir liksom billigare. Men ja, alltså Freeway, kolan är god. Och Freeway, alltså Fantan, den som inte är sockerfri, alltså den är godare än vanlig Fanta. Om jag vill dricka någon Fanta-dryck så är det Freeway apelsin eller vad fan den heter. Klaus Ebbes lunchrast så sprang han in på Ikea och köpte barnlås. Våra katter har ju fått en liten idé på att de ska öppna byrån och så kräver de ut allting som ligger på byrån. Så när vi går upp på morgonen så ligger det strumpor och kalsonger på hela golvet. Och det är väldigt störigt, och det är även störigt på nätterna när de håller på och försöker öppna lådan och sånt här. Vi har ju redan barnlås på alla garderobsdörrar här för att vi hade samma problem där. Att de öppnar och går in och sover i garderoberna. Och det är inte så nice för att kläderna blir så jävla håriga. Så vi satte barnlås på allt där. Och nu behöver vi sätta barnlås på byrån också. Alltså jag kollade på hur man skulle montera dem. Jag laddade ner pdf:en. Men jag fattade inte riktigt. Alltså du kan inte äta den här, Emma. Nej, du kan inte äta den. Fan, jag satte in den på fel håll. Helvete. Det var inte så man skulle göra. Jag vågar inte säga någonting till Sebbe. Fan, jag gjorde helt. Jag satte den på helt fel håll. Sebbe, jag gjorde fel. Sebbe, jag gjorde fel och nu går det inte att få loss den. Men Tova. Ja. Du får fixa det. Nej men kolla, det går inte ut den. Jag tryckte in den på fel håll och nu får jag inte loss den. Jag fattar inte hur man sätter fast skitet. Hur ska man ens öppna den sen? Alltså vi kommer aldrig komma in i byrålådan igen. Skulle den sitta? Oh my god. Aha, den ska inte sitta så. Men jag tänker, kan man inte klippa av denna? Så borde man ju kunna använda denna också. Fuck, jag har blivit av med delar. Var är den ena delen? Här är en. Var tog den vägen? Hur gör man av med den delen? Jag har fan precis öppnat den. Sebbe, tog du någon del? Tog du någon del med dig? Alltså jag har blivit av med en del. Men hur, Tova? Jag vet inte, den är borta. Kan man få ut den här nu? Kanske. Hur man blir av med ett finger. Yes. Jag fick ut den. Nu är bara problemet att jag har gjort av med en del. Jag kan fan inte hitta den. Den här i. Tog någon av katterna delen? Har du tagit den, Emma? Jag hittade den. Här var den. Oh my god. Jag sa till Sebbe att vi skulle göra detta. Han bara, nej, vi väntar till imorgon. Och så är jag som jag är. Jag kan inte vänta till imorgon. Så jag var ju tvungen att göra det nu. Men det blev inte så jävla bra. Nu är den helt konstig, så jag vet inte. Så jag vet inte riktigt om den kommer att hålla så bra. Den var ganska svår att öppna också. Kanske mer visar min intelligensnivå. Kan inte få barnlåset. Jag tänker att jag sätter på båda sidorna av byrålådan. För att Selma är fan helt galen när hon väl börjar dra. Alltså hon är så jävla stark. Nu borde de ju inte kunna öppna den här.
Nu är det barnlås på båda sidorna. Och det är bara den här lådan de öppnar. De rör liksom aldrig här. Förhoppningsvis så hjälper det här. Annars vet jag inte vad vi ska göra. Nu är det dags för mig att byta till den nya telefonen. Den ser exakt likadan ut som min gamla, alla alarm är på och alltså allting är likadant. De är helt synkade, så jag behöver bara stoppa in mitt simkort. Hur gör man? Plugga in den här då. Trycka det på. Ska man bara trycka? Mm, ge mig en sån skärm. Ah, nu. Jag trodde typ man skulle skruva. Yay! Nu är den helt klar. Jag har ju köpt såna här skydd till. Men där är redan ett glasskydd på denna. Det var till 14. Kan du bara skicka den till mig? För att det skulle vara så här skydd till kameran också. Som ni kan se här, det är liksom till själva kameran där. Så att man inte repar den. Jag tänkte att det är smart. Så. Så här ser den ut. Provar vi att sätta på den här då. Så är själva kameran helt skyddad här. Jag tänkte visa er min outfit. Jag har fan alltid dessa byxorna. Ja, det har du kanske. Det var sin outfit. Ja, tack Sebastian. Nu ska jag slänga ihop en rosa Pantom. Alltså den här grenadinan är typ 4 år gammal. Det är okej att ha. Så det luktar inte konstigt. Vi kör. Åh, fuck vad gott. Alltså det här är den godaste drinken. Vi har bokat bord på Jocko. För att vi har hört mycket bra om det stället. Så det är där vi ska äta ikväll. Och det är asiatisk mat med svenska råvaror. Och så är det typ tapas. Maten på Jocko är asgod. Alltså det är typ den... Det är nog det godaste stället vi har ätit på. Så sjukt goda smakkombinationer. Så saker som man vanligtvis inte brukar äta. Varje tugga var liksom gudomlig. Drinkarna var också goda. Vi hoppade av lite här vid Ica. Köpte ett choklad. För vi ska hem och kolla på House. Bacteria would have responded to the antibiotics. It's too high for viral. Parasites or fungus is possible. Or maybe lupus. God morgon. Alltså, jag tänker fortfarande på maten vi åt igår. Vad är detta? Katthår. Alltså det var så sjukt gott. När vi bara så här tog första tuggan av allting. Vi bara... Alltså, ja. Maten var helt fantastisk. Och vi har typ så här diskuterat bara, ska vi boka bord för julbord? För att de har julbord. För att vi blir så imponerade. Vi får se. Fan vad jag katthår överallt. Vi får se hur vi gör. Idag så ska Sebbes syster komma hit. Hon skulle egentligen ha kommit redan. För hon skulle komma tidigt på morgonen. För att de skulle typ se på någon match. Tillsammans eller något sånt. Men hon var trött så hon kommer senare. Så vår plan tror jag nog är att vi ska äta lunch på Domino's. För Sebbe har velat testa det. Och jag har för mig att de typ har så här lite veganska pizzor och sånt.
Och sen får vi se vad vi hittar på och så måste vi komma på någonting vi ska äta ikväll också. Men ja, det är lördagens plan och så får vi se hur det blir. Ibland så känner jag inte för att liksom så här sminka mig fullt ut, men jag vill ändå göra någonting. Jag vill ändå liksom jämna ut min hudton lite, för det är väl typ mest det jag så här tycker förstör mitt utseende mest. Det är att jag har en väldigt ojämn hudton, och bara genom att göra någonting jättelite så tycker jag att det gör jättestor skillnad. Så på senaste tid så har jag verkligen tyckt om att använda den här BB-creamen. Och första gången jag testade den här så tyckte jag inte alls om den, men det var för att jag applicerade den på ett sätt som inte alls fungerade för den här produkten. Knepet med den här är att man ska ta lite. Det här är nog till och med för mycket. Jag tycker att den här måste appliceras med fingrarna. Och jag värmer upp den så här mellan fingrarna. Och så är det bara till att applicera den som att man lägger på en vanlig hudkräm liksom. Och jag tog för mycket. För när jag använde den första gången så... Jag tror nog jag använde en smink... pensel. Alltså det blir inte alls bra, för att då kan man inte alls jobba in den i huden på samma sätt. Den här behövs verkligen så här smörjas in ordentligt. Och den här är liksom inte supertäckande på något sätt. Man ser ju liksom så här fortfarande igenom. Jag tror ni kan se, jag har finnar här och alltså så. Men alltså den jämnar ut huden så otroligt bra. Sen gillar jag att bara så här gå över och klappa in den. Som ett sista avslutande steg. Men jag kommer länka BB-creamen i beskrivningen om jag hittar den på någon svensk hemsida. För jag köpte ju den på Stylevana. Så jag är lite osäker på om det kanske är någon annan som säljer den. Men om jag hittar den så ska jag länka den. Jag ska bara visa er här i lite bättre ljus. I solljus och inte min dåliga lampa på badrumsskåpet. Men så här blir det. Det liksom, det ser inte ut som jag har smink. Så nice. Det finns en lokal här i närheten som är typ såhär spel och grejer. Vi har aldrig varit där, så vi ska dit och kolla in hur det ser ut. På ett ställe som är ganska nyöppnat. Och jag sa det innan att det är så här, ja men det är en lokal där man kan spela, och det finns även så att man kan spela fotboll och basket. Men så har de också då, alltså det är typ en e-sportshall. Så man kan spela 3 timmar gratis om de har plats. Men sen så kan man också hyra. Så man kan spela där. Och det var inte tillräckligt många platser när vi kom, så vi hyrde ett eget spelrum. Men det kostade bara 30 kronor timmen. Så det var inte så farligt. Så vi spelade Valorant. Men det var faktiskt väldigt trevligt. Vi har tänkt att vi ska gå dit av flera gånger. Så om ni bor i Helsingborgsområdet och är kanske 5 stycken som vill spela tillsammans, så absolut kolla in det, och absolut värt att hyra de här rummen. Vi ska se en film nu på kvällen, vi köpte lite snacks. Sen så behöver vi ändå somna relativt tidigt, för vi ska upp tidigt som fan imorgon, för vi ska upp på dop. Så det tänker jag att det behöver ni inte hänga med på. Men jag hoppas att ni har tyckt om den här vloggen. Gud vad det svider i mina ögon. Ni får ha det så jättebra. Så ses vi i nästa vlogg igen. Hej då. Mina ögon.